11.07 Agnes saldo på bankkontot är negativ 450 kronor. Ja, det var <går> lite. Den heter kredit istället då, inte debet. Alltså när man har minus så har man lånat 450 från banken. Egentligen. Hur mycket pengar har hon på sitt konto om hon sätter in 500 Så sätter in hela tiden positiv, så negativ 450 från början. Sätter in 500 kronor. Så får man 50 Skillnaden då. Kronor där. Vi skriver så. B. Sätter in 200. Så 450 fortfarande. Sätter in 200. Och det räcker inte riktigt. Man har fortfarande 250. kredit då C Tar ut 200 ännu mer Alltså tar ut, du har redan alltså Agnes redan har saldo som är negativ men tar ut 200 till. Så där har man ännu mer Det blir 650 kredit. Sen D Jag skriver här uppe D därför att det är lite ni ser kanske inte det. Sätter in 350 så vi har 450 negativ. eller kredit 450. Sätter in 350. Det räckte inte riktigt än. Hon har fortfarande kredit på 100 kronor.